I watched you disappear. För första gången 2014. Varsågoda. Morning, bitches. I am returned. And I have come to give you this message. I am your crazy Thursday! Yeehaw! Much darkness there is. Karro, tack. Är du tack, med? Tack. Varsågod. Passa bollen, ja. Ja, det var, du har saknat det där, va? Det har inte skett under 2014. Nej, vet du. Det var årets världspremiär. Ja. Eller årets första. Och ja, så fick du liksom vara med om det. Det är alltid roligt att ta över den bollen. Ja, jag ska göra mitt bästa nu då. Lycka till. Väljer du inte någon som kan hantera det, Karro? Åh, oh, tack, Kodjo. God don't give us more stuff than we can handle. Mm-hmm. Mm. Ja, nu i morgonens första Petra Nyheter då, så ska det handla om att regeringen vill skärpa straffet för mord, men först om en omdiskuterad sajt. Efter flera hackerattacker nu stängs sajten Lexbase, där det gått att se om någon dömts för brott de senaste 5 åren. Och det är sajtens internetleverantör Banoff som stänger ner den efter att hackare försökt komma över kundernas inloggningsuppgifter. Och det är oklart när den kan öppnas igen. Om någon med ADHD får medicin så kan risken för att den är med i en allvarlig trafikolycka minska. Det här visar en ny studie från Karolinska institutet. Erik Donell har själv ADHD och han är inte förvånad över resultatet från studien. ADHD är en spektrumdiagnos, det vill säga vi kan ha relativt små svårigheter eller väldigt stora svårigheter ändå rymmas inom samma diagnos. Och ADHD-medicin syftar då till att förbättra de här funktionerna. Och det är klart att då ligger det ju nära till hands också att tror att man faktiskt blir bättre bilförare av dem också. Den som mördar någon inför ögonen på hans eller hennes barn eller som har planerat mordet noga ska alltid få livstidsstraff. Där vill regeringen, som för andra gången de senaste åren försöker få till hårdare straff för mord. Men advokatsamfundet menar att det gått för kort tid sedan förra straffskärpningen och misstänker att det handlar om att locka väljare inför valet i höst. Det fortsätter storma kring Justin Bieber. Nu är popstjärnan misstänkt för att ha slagit en limousinchaufför i Toronto i Kanada. Och där ska hänt dagen innan nyårsafton efter att Bieber varit på nattklubb. Och han ska vara i rätten nu den 10 mars enligt polisen. Det var morgonens första Petra Nyheter. Nu blir det Crazy Thursday med Kodjo, Martina och Hanna. Morgonpasset i P3. Älskar musik. One Republic med Counting Stars. Välkomna hit till Crazy Thursday. Hej. Årets första faktiskt. Mm. Kändes hemtomt och bra. Ja, faktiskt. Vi hade ju lite tekniska problem, annars skulle den ha blivit svulstigare. Ja. Men du klarade det där utan tekniska hjälpmedel. Mm. Så att välkommen tillbaka. To the old school. Ja, gjorde du. Mm. Faktiskt. Jaha, hörni, då är det alltså torsdag och vissa har varit på stan och handlat nya grejer. Ja, det är jag det. Det är du, ja. Bra. Du har för då ju nästan haft som en modevisning här. Ja. Först en modevisning arg här. Ja, men här var det, sen var det här, för du vägrade ju titta på modevisningen. Jag satt och längst fram på modevisningen. Det är typiskt dig att bara sitta och glo in i... Usch. Jag fick ett konstigt mejl. Please continue. Ja. Please. Jo, nej, men jag gick på stan igår. Dels för att liksom, det är mysigt att gå på stan. Och det var min största intresse när jag var ung. Mm. Det var det man kunde göra i Karlstad. Hoppa. Gå på stan. Alltså, man hade ju inga pengar när man var 12 år. Men nej, man kunde gå på stan. Det kunde man fan med göra. Det var ingen som tog betalt för att gå tre varv runt torget. Mm. Det var roligt också, för alla gick ju på stan. Alla var ju där. Mm. Träffpunkten. Precis. Men igår gick jag på stan med min kompis Maja. Och Maja åkte lite i förväg. Så att när jag kom dit... Då hade hon rekade lite. Ja, hon rekade lite. Kolla läget. Alla verkar lugna. Kom in. Det är bara Hanna Hellqvist. Hon är precis som alla andra. Bara håll er lugna, säger jag. Skönt med en sån kompis. Kom in, Hanna. Skönt. Så exakt så var det. Ja. Och när jag kommer in då har Maja provat ut ett par... Jag var inte med den gången...
Men jag har hört om det när du kom till jobbet och var så glad, Kodjo, för att du hade köpt vuxenskor. Just det! Ja. Som, blev de stulna sen? Eller? Ja, samma dag. Nej! Jo. Usch, det var så traumatiskt. Sån glädje förbyttes till sån sorg. Ja, ja. Ja, nej, men Maja, det är inte ett par vuxenskor. Alltså, varma kängor. Mm. Som jag inte, liksom, det har inte ens funnits i min, i mitt medvetande att man skulle kunna köpa varma kängor. Alltså, jo, det, jo, det kan man, men de är ofta fula. Alltså, det är så här, ja, det är, de är, du har dem för att de är varma. De är inte snygga. Du kommer att skämmas om du går på stan med dem, men ibland måste man ha varma skor. Precis. Såna finns det ju. Ja, men såna har jag också. Jag har såna curlingkängor som inte är liksom mitt. Jag har samma vinterskor sedan 2008. Är det sant? Har du dem på dig nu? Men fan vad de har hållit sig. Oj, men de var jättefina fortfarande. Ja, inget det, märke, vi tar nej, inget märke. Det är ett härligt märke som klarar länge. Ja, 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 visst. Men please continue. Heter det märket Scott? Jag bara drog till med någonting så att folk ska bli förvirrade. Scott Johnson. Måste köpa så. Scott! Scott Johnson! Nej, men då, och jag bara, men gud, och så var det världens rea. Men jag köper likadana, Maja, om det är okej med dig. I en annan färg, du får välja färg, för du som inte har skorna. Då sa hon, jag tar svart. Jag bara, ja, men då tar jag brunt. Och det, nu pratar vi inte mer om det. Nej. Så då köpte jag dem. Sen gick jag till en shop, annan shop, för att köpa mig en veckaklocka. Ah! En veckaklocka. Alltså jag gick in där och sa, för Charlotte hade sagt åt mig precis vad jag skulle säga. Vår producent. Ja. Vår producent har talat om. Gå in och säg att du vill ha en veckaklocka. Mm. Okej. Okay. Mm. Nej, inte så. Hon sa, gå in och säg att du vill ha den värsta veckaklockan som finns. Säg att priset inte är något problem. Säg att du vill ha veckarklockornas Rolls Royce. Oj. Och vad är och då, exakt så sa jag. Stod det med en lapp? Hej, jag heter Hanna. Jag vill ha den värsta Rolls Royce ni har. Nej, vänta. Ja. Jag tar oss. Det finns andra bilar som också är dyra. Jag vill ha en veckaklocka. Det fungerar ungefär så. Och då kom han med en veckaklocka, killen som stod där i disken. Och bara, den här. Och så och det skulle man lägga någonting under kudden och det skulle liksom man skulle och så men sen så skojade han, tror jag, för han sa att man kunde få stötar av den. Men då blev jag blev nej, okej, sa jag. Men jag vill ha en som flyger iväg så man kan liksom gå och hämta. Alltså fatta, helt normalt. Fatta 20 år sedan att kunna säga den meningen. Nej, jag vill ha en som flyger iväg. Jag vill ha en som flyger iväg så man går och hämtar. Ja, då har vi men jag tror många är med på det här ändå. Ja, men då gick jag och hämtade en sån. Och sen då, och då köpte jag den. Och den var liksom, ja, liksom kul. Och ja, det blev bra. Den var lagom dyr och verkade funka på rätt sätt. Ja. Sen så gick jag hem till mina kompisar. För vi kollade på Gils veranda igår. Ja. Det kaka med mig. Jag hoppade, såg ni det? Ja, jag såg det. Alltså det är så bra. Det var jättefint. Det är så jävla bra. Jag har sett det tidigare. Jag grät, jag började gråta redan efter 5 minuter. Oj. Och sen grät jag mig genom hela programmet. Alltså jag grät så mycket så att det rann tårar i halsväcken. Skitsamma. Den ene är ung, 24 år, kan allt om tv-apparater och datorer och sånt. Och jag bara, okej, men då testar vi klockan. Jag hade köpt batterier och allting. Och så sätter man på den där, det är som en liten propeller liksom. Och så sätter man på den och så ställer man tiden. Och när tiden är inne, då ska den där propellern flyga iväg. Det gjorde den och det lät som fan. Och vi bara, woho, kul, bra att det funkar. Satte på propellern igen, för den låter så här, meh, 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 fram tills att man sätter på tillbaka den där grejen som flyger iväg genom rummet. Så man måste gå upp och hitta, för annars blir det ingen fri annars. Nej. Satte på den igen. Den tystnar inte. Alltså den lät, vi gjorde allt, vi tryckte till den där. Den, och vi tryckte på alla knappar, vi tryckte på off. Va? Nej, nej. Åh gud, åh gud, åh gud. Mm-mm. Ja. Please continue. Och liksom den här unga killen som kan allt om teknik eller kan allt om i alla fall ungdomliga grejer. Ungdomliga ny teknik, ja, precis. Läsplattor och dylikt. Ja. IT och han fick inte tyst på den där jäveln. Han fick inte tyst på den. Först när vi tog ut batterierna då tystnade den. Och då var jag så här, okej, men då läser vi lite. Och då ska det vara bara... Den tystnade aldrig. Så den funkar inte? Nej. Eller? Så du har inte vaknat till den idag? Nej. Du får gå tillbaka till den där försäljaren då och säga att du fick ett skräpexemplar. Men, alltså... men jag sa till försäljaren också att
att... Han skulle hålla käft. Nej, nej. Men du, håll käft! Nej, det sa jag inte, men jag sa, vad din kollega är snygg, sa jag. Men det, nu får du ändå gå tillbaka. Ja. Mm. Nu får du gå tillbaka med den där veckaklockan. För det ligger i allas intresse att den fungerar. Men nu har jag kommit på en annan grej som en annan kompis som har koll på teknik visar mig. Uh-huh. Att man kan ändra larmsignalen. Alltså man kan ändra till... Så att det låter som att det ringer på dörren till exempel. Åh, gud, åh, gud. Och det vaknar man ju av. Det vaknar ju alltid om någon ringer på dörren. Ja, ja, okay. Jag öppnar. Det är så. Ja, det var ju att slänga pengar i sjön då. Men då ska vi ändra på din telefon. Men inte telefon. Skorna. Nej. Det var ett bra köp. Wow. Alicia Keys och Nicki Minaj med Girl on Fire. Nu har vi med oss Christian ifrån Stockholm. Han ska önska låt. Hej Christian. God morgon Christian. God morgon. Var i Stockholm är du? Ja, i Stockholm. Jag bor ungefär vid staden där, så det är mitt i stan. Ja, det är det. Jobbar du som hemlig agent och därav vill inte berätta exakt vart du bor? Nej, jag jobbar inte som hemlig agent. Jag inte, nej. Fast det är ju det en hemlig agent skulle säga. Då kan du kanske inte avslöja det i så fall. Nej, precis. Men det, vad jobbar du med officiellt sett? Jag är officer i armén. Jaha! Så jag var inte långt ifrån? Ja, jo, jag tror det. Jag står ju typ snorar i kallt väder under en gran. Och en hemlig agent gör väl lite fräna grejer, tror jag. Men är det hemliga agenter alltid säger? Är det det du gör på jobbet? Att du står och snorar under en gran? Ja, nej, det kanske, nej, inte riktigt. Men, vänta på ryssen! Du sa ju det, Christian. Det var vad du sa. Åh, gärdet, Christian. Du brukar gå i land där. Om man jämför med en hemlig agent så är det väl ungefär så glamoröst. Ja, jag fattar. Men vad gör du då på jobbet? Jag utbildar soldater. Det är väl ungefär det man gör. Är inte det tråkigt? Alltså, inte tråkigt, men blir det inte långtradigt? Massa unga människor som typ egentligen inte vill vara där. Eller nu kanske alla vill vara där. Är det frivilligt nu? Ja, det är frivilligt nu. Ja, så de vill vara där? Ja, precis. Men alltså, det är ju jätteroligt. Det är ju jättespännande att se liksom, utveckling och hur folk liksom, växer och blir... alltså, för att, jag vet inte om ni har gjort värnplikten och sådär, men det sker ju en enorm personlig utveckling under de förhållandena. Word. Men du, den här, vad är det du tränar dem i då? Är det sådana här hinderbanor eller är det att skjuta? Eller... Ja, alltså, jag jobbar på ett infanteriförband, så jag tränar ju... alltså som tränar allt ifrån den enskilda soldaten upp egentligen till en pluton att strida tillsammans. Okay. Men brukar inte infanteriet, och jag vill bara tillägga att jag har gjort värnplikten och jag låg i flygvapnet, och jag har hört i flygvapnet att infanteriet kallas kanonfoder. Fick du ligga i flygvapnet? Jag säger bara vad jag har hört, Christian. Det är nog en lite förlegad bild på det, tror jag. Alltså ett infanteri från en gammal försvunnen tid kanske. Är det inte så gammal länge? Och från en försvunnen tid? Ja, så det kallas 2000-talet, jo. Ja, jo, men... Men ligger det någon sanning i det nu då? Nej, det tror jag inte. För i så fall, säg inte det till de där ungdomarna. Nej. Operation Human Shield! Det är opeppigt. Det är ni och kustjägarna. Det är inte så det funkar. Nej, bra. Hörru du, Christian, du har inte skrivit om ditt jobb här utan om din fästmö i motiveringen. Exakt. Och, jo men du har ju berättat om första dejten, det måste du berätta. Ja, precis. Jag och då min fästmö nu, vi kände varandra lite grann sedan tidigare, och jag hade haft ögonen på henne ett tag. Och så skulle vi ha en officersbal. Och det är ju ganska liksom så här pampigt, och oavsett ens preferenser så kan man ju tycka att det vill man kanske uppleva en gång. Så då tänkte jag, då kan jag bjuda henne på den och få impa lite liksom. Ja. Liksom med långklänning och fina uniformer och sådana. Förstår grejer. Hur du tänkte, absolut. Ja, precis. Mm. Men så bara några dagar innan vi skulle gå, kanske en vecka eller sånt där, så ställdes balen in. Nej, det är så jävla... Är det att försvaret inte får några pengar, är det det? Nej, det var faktiskt inte det, utan det var lite för dåligt deltagarantal. Ja, okej. Tråkigt. Då fick du tänka om. Då fick jag tänka om, så att jag, och grejen är att jag, alltså den traditionella dejten gör mig nervös. Då blir det så här, ska man sitta mitt emot varandra och så bara, visste du att det är ansjovis i Caesars sallad dressing? Det är nervigt, jag förstår. Jo, nej men alltså, för mig blir det jobbigt. Liksom. Ja, men jag kan förstå, om det där är dina icebreakers så ja. Ja, precis, jag är inte bättre än så. Jag fick vara lite mer påhittig. Så vad gjorde du?
Ja, vi åkte ut till Livgardet och sprang stridshinderbanan faktiskt. Wow! Ja. Nej, men alltså, gud, vad fan, kära någon. Okej, du har tappat Hanna och Martina. Ja, men det där med ansjovisen hade funkat mycket bättre, ska jag säga. Ja, nej, men då tänkte jag så här, det här, alltså, då kan man flåsa lite tillsammans och tycka att det är lite jobbigt. Och så har man liksom redan kommit förbi det där stela medan man typ dreglar och är liksom väldigt andfådd. Och sen när vi väl åkte ut på stan och skulle käka middag, då har man kommit Tills det redan är ganska avslappnat liksom. Så det var så jag tänkte. Okej. Okay. Du får ju bli en sån här relationship advisor. Ja. Ja, det är mycket bara för mig. Lite Will Smith i Hitch. Okej, ja. Men friar du också då på militärhinderbanan, eller var det lite mer traditionellt? Det var lite mer traditionellt faktiskt. Mm. Ja. Jag friade faktiskt hemma. Jag tänkte först göra en jättestor grej av det, men man tänker oftast så. Ja, precis. Men sen min kära mor sa, nej, men det där är väldigt personligt, så det där ska du inte göra bland en massa andra människor och så där. Hade du tänkt göra det? Ja, först. En militärövningsflashmob. Nej, men något i den stilen. Alltså något sån här väldigt storslaget var min plan. Men sen blev det bara jag och hon. Ja, okej. Okay. För att mamma hade rått dig att inte dra in hela försvaret. Ja, precis. Nej, men man måste lyssna på mamma. Det är viktigt. Absolut, ja. Jaha, okej. Okay. Men vilken härlig historia ändå, måste jag säga. Härligt, men lite tråkigt med den där balen. Och ansjovisen också. Men ansjovisen tycker jag var underbar. Men har ni fått gå på bal sen efter det då? Eller har det aldrig blivit av? Nej, vi har faktiskt inte gått på någon bal än. Nej, men kommer ni att göra det då? Ja, ju så fort det dyker upp än. För att man kan ju tro att det är liksom... att det kryllar av baler, men det gör det faktiskt inte. Men så fort det dyker upp den så ska vi faktiskt gå på en. Det lovar jag. Ja. Jag vet, för det var någon som fick... Jag kände någon gång, jag kommer inte ihåg vem och när. Men som fick gå på en sån där bal och då liksom så här långa vita handskar. Det var väldigt fint. Ja, det verkar vara väldigt fint. Ja. Tjusigt. Mm. Alltså det brukar ju börja väldigt fint. Och sen så desto längre kvällen går, desto mer avslappnat blir det. Först, jag tror att om man inte varit med, då... Man är livrädd i början att man ska göra bort sig över den här biten. Men det brukar bli väldigt, väldigt roligt att sluta framåt brunch om man har tur. Då. Oj, oj, oj. Jaha, så det är, först är det stelt och man mumlar något om man sjovis, men sen blir det party! Ja, sen blir det riktigt roligt. Ja. Vad spännande! Gå på bal. Mm. Fulla officerer som ska visa hur vapnen funkar och sånt där. Det ser jag framför mig. Ja, förhoppningsvis har de inte med dem dit då, men absolut någonting i den stilen. Spännande. En hörru, du ser och ett fyllo. Jo, vilket lärorikt och spännande samtal det här var, Christian. Hur går den där låten som de har i den där fina filmen? När han bär ut henne. Where we belong. Det är inte den du har önskat nu till... Har vi sagt vad din fästmö heter överhuvudtaget här? Nej? Nej, det har vi inte gjort. Vad heter hon? Hon heter Ivanna. Ivanna, och vilken låt ska hon få höra här nu då? Hon ska få höra The Cave med Mumford & Sons. Ja, kommer här. Du, det var jättekul att prata med dig, Christian. Ja, detsamma. Tack så mycket. Hej! Ha det bra! Hej då! Mumford & Sons med The Cave. Det var Christian från Stockholm som hade önskat den. Och önska låtar, det gör man ju på vår hemsida sverigesradio.se. Nu ska vi få kontakt med Karro, hade jag tänkt. Är du där? Jag är här. Det är Petra Nyheter på gång. Ja, precis. Och snart om att det startas en helt ny tv-kanal bara för att följa rättegången mot Oscar Pistorius, alltså Blade Runner. Men först om sajten Lexbase, för nu stängs den ner. P3. Ja, sajten där det går att se om någon dömts för brott de senaste 5 åren stängs alltså ner. Och det är sajtens internetleverantör som gör det för att hackare försökt komma över kundernas inloggningsuppgifter. Jon Jordås är kommunikatör hos internetleverantören Bahnhof. Det är inte ett etiskt beslut, för att Bahnhof har som policy att så länge det följer svensk lag så stänger vi inga sajter. Men däremot så kan vi stänga sajter om det är som det är nu, att vår teknikavdelning har sett det. Det finns en omedelbar risk för skada på tredje part av den här typen. Och nu har alltså Bahnhof valt att stänga ner sajten temporärt eftersom de betalande kundernas betalningsuppgifter kan ha läckt ut. Och när sajten kan tänkas öppna igen kan inte Jon Jordås svara på. De har ju haft säkerhetsproblem ända sedan den lanserades.
om de rättar till det så kan de upp snart igen. Det beror liksom på hur de hanterar de här hoten. Reporter var Emiliano Strauss. Rättegången mot löparen Oscar Pistorius, eller Blade Runner, kommer att sändas i en helt ny tv-kanal som öppnas bara för att följa just den här rättegången. Det är ett sydafrikanskt satellit-tv-bolag som öppnar en kanal som ska sända dygnet runt, och där kan ses i hela Afrika söder om Sahara. Pistorius sköt ihjäl sin flickvän i februari förra året, men han förnekar att det var mord. Och så sport, och det senaste från svenska hockeyligan. Igår spelades 3 matcher. Radiosportens Petra Svensson rapporterar. Gårdagskvällens matcher slutade med Frölunda-seger över HV71 med 4-1. Leksand-Modo 0-1 och Linköping-Färjestad 1-4. I matchen i Linköping hade Färjestads Christian Berglund något av en huvudroll. Han gav sitt lag ledningen med 1-0, men svarade sedan för en vårdslös huvudtackling mot Sebastian Karlsson som resulterade i ett matchstraff. Segerskytt för Modo i matchen mot Leksand blev norrmannen Per-Åge Skröder. Skellefteå har 11 poäng till godo på Frölunda, och Leksand ramlade ner till 7:e plats när 11 omgångar återstår. Om någon med ADHD får medicin så kan risken för att den är med en allvarlig trafikolycka minska. Det visar en ny studie från Karolinska institutet. Och Erik Donell, som själv har ADHD, han är inte förvånad över resultatet från studien. ADHD är en spektrumdiagnos, det vill säga vi kan ha relativt små svårigheter eller väldigt stora svårigheter ändå rymmas inom samma diagnos. Och ADHD-medicin syftar då till att förbättra de här funktionerna. Och det är klart att då ligger det ju nära till hands också att tro att man faktiskt blir bättre bilförare av dem också. Igår kväll så röstade parlamentet i Ukraina ja till en lag som ger amnesti åt de demonstranter som har gripits under protesterna i Kiev. Men oppositionen bojkottade omröstningen eftersom villkoret för amnestin är att demonstranterna lämnar byggnaderna som de ockuperat. Men lagen antogs ändå med 6 rösters marginal. Idag blir det mest mulet väder, utom allra längst i norr där det blir klarare. I Götaland, Svealand och södra Norrland snöfall, och också i norra Norrland kan det bli lätt snöfall. Och för dig som ska köra bil, 3 lastbilar krockade på E4 nu på morgonen, och nu är vägen helt avstängd vid landsgränsen Östergötland och Sörmland. Där rapporterar P4 Sörmland. Trafiken leds om, men ingen verkar ha skadats. Det var Petra Nyheter, nu fortsätter morgonpasset. Morgonpasset i P3. Älskar.